Vi ska ta den banan till vänster, men först det här. Don't bring me a Bowser. Fusk med sånt här. Vilken var Bowser? Oj! Var det den här som var Bowser, eller var det den andra? Oh yeah! Gött med svamp. En ny item. Svampbanan. Seesaw Shrooms. Åh, Seesaws! Jag hatar Seesaws! Ja, där är en ett monster. Som jag kallar det. Wriggle. Nej, typ. Riggla. Låter det som en till. Aj! Vi måste gå under. Och det gick. En flygande gumba. Ät honom! Ät! Alltså det är så... Alltså jag är rädd att ramla av. Det är därför jag vänder om. Om jag gör så här. Ah! Jag är ändå rädd att ramla av den här season. Kan man äta coins? Nej, skit i det. Oj, det gick. Så, nu har jag ätit honom. Pan! Lät det. Pan! Nu händer det. 99 liv. En igelkott. Wow! God. Åh nej! Det är han som släpper ut igelkottar. Lakito. Nej! Min dumma Yoshi! Min fucking Bram ska ätas upp levande. För jag ska ta det där starcoinet. Och det var rätt coin! Oj, där zoomar det in lite. Så låter det bakom när man har gjort. Yes! Bra! Bra stil, Mario! Och jag tog precis allt. Yeah! Så låter det när man har tagit alla starcoins, eller? Starcoins, sa jag. Ah! God! Äten! Äten! En till! Vem? Fan. Har gjort så. Turn off the Batmobile. Oh darn, too late. Det är så de säger Batman 3. När Batman blir ond. Jag har det spelet, men inte så att spela.